Ja, då fortsätter vi här med lite prat med tränare Stefan Gustafsson efter 3-4 mot Grums. Stefan, det var nära att det kunde bli seger, men det blev förlust till slut. Vad säger du om matchen? Nej, men jag tycker att i stora delar av den här matchen gör vi ganska bra match, tycker jag. Jag tycker att vi för spelet återigen mot Grums, även som vi gjorde borta mot dem, tycker jag. Sen har vi lite svårt att komma in på dem, men vi är inte riktigt där. Vi gör det mycket bättre idag än vad vi gjorde borta mot dem, men någonstans så hade vi ändå en liten gameplay, försökte göra lite annorlunda saker i ingångarna i zon första andra perioden, men försökte gå tillbaka till det här tunga laget vi ska vara i tredje här, och det bar ju lite frukt, tycker jag. Sen kanske inte det är facit att vi gör målen på dem, men är vi tillräckligt många gånger att knacka på dörren, så till sist så släpper de in oss liksom. Så att vi gör ett bättre jobb framför kassen i tredje perioden och vill ta oss dit och göra klart också. Ni gick ju in i dagens match med många skador och sjukdomar. Ni lånade in 3 spelare från Moras J20. Så det var ju 3-5 här idag. Grums hade väl 3-5 också. Det syntes kanske lite av matchbilden, var lite trötta benar ute idag också. Ja, jag vet inte. Jag kan hålla med till viss del. Jag tycker ändå att det är bra fart i matchen idag. Många gånger att det kunde svänga. Sen kanske det blir lite långa spelsekvenser ibland. Liksom, att vi hade kunnat behövt lite mer avbrott och få lite mer tek och sådana saker. Men jag vet inte. Jag tycker vi blir straffade hårt liksom, också i den här matchen. Om man tänker att resultatmässigt liksom, i den sista grejen som händer här också. Ja, det är ju 3-3 när Grums får ett powerplay där och sen avgör de lite. Kunde ha fått med sig en utvisning kanske, det är väl den du syftar på att förstå? Ja, men det är när Jonas Halvarsson har pucken bakom mål och ska ta sig därifrån, så det är en solklar tripping eller bentackling, får du kalla vad du vill. Men det är skridsko mot skridsko, han sätter ut benet och fäller Halvar i det läget och vi får inte ut pucken, och sen efterföljande så blir det ju mål. Så att det är klart att det är matchavgörande. Det förstår ju för oss idag. Men jag tycker att det är lite fler sekvenser idag också. Man kan prata om Marcus Perssons avstängning och sådana saker. Men jag har en situation i den här matchen som är liknande i den också. Den som hände på Ricke Hans Pers idag. Så att, jag vet inte om det är tillfälligheter, men det är fortfarande samma domare som dömer den här matchen som förra. Det är ju 4 omgångar kvar här. I förra veckan så var det ju klart att ni blev klara för Allettan, och allt tyder ju att det blir Allettan norra här som blir efter jul. Vad tänker du här med de 4 omgångar kvar? Vad vill du se här inför när det börjar på allvar riktigt? Ja, men alltså, det är som sagt, vi ska ha tålamod. Vi är ute på en resa tillsammans. Vi ska göra det här över tid. Vi ska inte stressa iväg och prova massa nya saker de här 4 matcherna, utan det jag skulle vilja se kanske att vi blir lite mognare som lag, att vi kan slå om matcherna, vi kan ändra en gameplan mitt i matchen eller ha huvudfokus på en viss sak de här matcherna. Sen naturligtvis så går vi ut för att vinna varje match. Vi har en inställning att vi vill vinna varje match till vilket pris som helst egentligen, men det viktiga för oss nu, det är liksom tålamod och ta steg, och när vi ska ta steg så ska vi inte stressa in i ett nytt steg, utan vi ska ha starkt tålamod i det. Som vi pratade om innan, med mycket man borta, hur ser det ut på den fronten? Det är ju 4 matcher kvar som sagt innan Allettan startar. Kort om folk, hur ser det ut inför framtiden här? Ja, men nu börjar det väl klarna lite grann. Idag var det ju som det var. Vårt J20-lag har också match idag. De har skador och sjukdomar i sin tur också. Så att, vi behöver använda folket där vi kan använda folket. Och då blev det lånen från Mora idag för att fylla ut våran trupp. Och J20 fick starkaste bästa lag borta mot Falun idag. Då. Så att, det handlar om att ge lite förutsättningar till dem också. Men alltså, det ser ändå ljust ut, om man säger, redan till nästa vecka, så hoppas jag att vi får tillbaka lite spelare liksom, som det ser ut idag. Så att vi kommer fylla rosten nästa vecka, om man säger, onsdagsmatchen där. Söndag får vi se hur det blir. Hur ser det ut med eventuella nyförvärv här? Det är ju långt kvar innan den silly season stänger, men det är lite kort om folk och med lite skador och sådär. Är det någonting ni för diskussion med?
Nej, inte i dagsläget så. Det är väl klart att det är spelare som hör av sig och man får lite kontakter. Och vissa tror att gräset är grönare på andra sidan såna här årstider också. Så är det naturligt, men vi är inte ute och söker någonting aktivt. Så har vi ingenting på gång, utan vi jobbar med den gruppen vi har. Och vi får ju se lite hur... Vi ska inte räkna med att vi är skadefria och hela allättan heller, utan vi kanske ska snegla i alla fall och titta på om det finns någonting på marknaden. Men just nu så är ingenting aktivt alls, utan vi går på det vi har. Okej, men skönt i alla fall att vara klara för allättan och vänta det som ska komma. Absolut, det blir skitkul.